Alexander Höllander, 28 år, Rosås innebandy. Vid planens mitt tekar spelarna. För ungefär 4 år sedan så blev mina tumörer för påtagliga så att jag kunde inte längre springa. Och innan dess har jag spelat innebandy sedan jag var liten grabb. Så det var en stor sorg att liksom inte kunna vara med och delta i den sporten jag älskar. Sen när jag gick igenom en hel del behandlingar och så insåg jag att det bästa är att kapa benen. Därefter så kom jag i kontakt med paravärlden och fick testa på Rosås innebandy upp i Eskilstuna på Stockholm Impossible Camp. Och där fick jag verkligen upp ögonen för att jag kan faktiskt fortsätta göra det som jag älskar. Och det är helt underbart. Jag har verkligen fått glädjen tillbaka, så det är skitkul. Nu har jag liksom fått en helt ny gemenskap och det är nya människor och det är liksom man får prestera igen och det är skitkul. Sen är ju liksom hela para-communityt är ju väldigt, väldigt härligt. Det är positivt hela tiden. Eftersom att jag hade liksom spelat stående innebandy så var jag så extremt taggad. Och när jag kom ut så var det jättekonstigt. Jag kände vad jag gör. Jag kan inte göra de grejerna jag gjort innan. Men efter ett tag så insåg jag att man kan göra helt andra grejer. Den som inte har testat Rosås innebandy bör verkligen testa det. Det är en enkel sport att börja med. Kan du åka stol så kan du spela. Klubbteknik kommer efterhand, men du behöver inte ha det för att kunna delta. Och det är egentligen det bästa med det. Alla kan verkligen vara med. Så att det finns väldigt många dörrar att öppna, bara man är redo att öppna dem. Liksom. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in i bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.